Förra veckan så avslutade vi sportsnacksen i ett kommentatorsbås. Det handlar om att Panama hade gått till fotbolls-VM. Exakt. Nu befinner vi oss i ett svenskt kommentatorsbås och precis. Det är hockey. Två tunga profiler, två personliga favoriter, Patrik Westberg och Arthur Blomsten, skulle kommentera ishockey. Det var lite oktoberstämning och ni ser vad som händer. De liksom fick lite feeling till oktoberfest och dansa med. Och Arthur Blomsten väger inte 60 kilo utan han väger mer än så. Ni ser här vad som händer när de diggar med. Bänken rasar ihop och Westberg får Blomsten över sig, den gamla VM-guldhjälten. Ja. Så att, nej, det där kändes för Patrik Westberg, men ja, det kostar att ligga på topp. Det gör det. Roligt att han körde fågeldansen precis innan. Det finns vissa saker på dansen anmärkade också. Kan. Ja, men precis. Två härliga lirar. Ja, och lite bättre bord till nästa gång de kommenterar en match kanske. Precis. Axel, tack snälla för att du kom hit.